Kan du skicka mig smöret? Ja, absolut. Aj, helvete! Ja, där fick vi lite av statens elektricitet där. Vad sa du? Alltså stöten, det heter statens elektricitet. Vadå statens? Ja, alltså det är ju en del av gemensamheten. Välfärden liksom. Så det är inte statens elektricitet? Jaha, har de sålt ut det? Nej, men alltså det har ju aldrig varit statens. Är du anarkist eller? Ja, men alltså det har ju alltid funnits och det har ju aldrig varit statens. Nej, alltså elektriciteten uppfanns ju på 1800-talet. Nej, alltså den upptäcktes då. Och sen heter det faktiskt statisk elektricitet. Nej, alltså statisk, det är ju någonting som inte rör sig. Elektricitet rör ju på sig. Det är ju elektroner som... Men jag vet ju vad elektricitet är för någonting, men det är inte statens. Wow, du låter ju som en sån där elmotståndare. Ja, men vad fan är en elmotståndare? Ja, men du vet, Ohm och de killarna. Resistansen. De som var emot elektricitet från början. Ja, men det var fan... Det är ju inte... Ävla idiot. Ja, så går det när man diskuterar med folk helt utan vatt.